bakom kulisserna. Dör av värmeslag. Som sagt, vi är ju lite inne på barnens favorit, så att... Var så där jobbig nu som du kan vara. Ja, jag vet. Gå på... Jag tänkte att vi skulle ut och... Jag tänkte att jävla röv... Le! Då tar jag... Och idag... Idag har vi... Okej. Hej! Är du redo för en dag på stan? Ja. Men jag fattar inte varför jag gör det. Man tänder från... Alltså jag tror du ska tända därifrån. Här. Isär. Så. Vet du man får om man korsar en igelkott och en orm? Nej. Taggtråd. Skojar du? Ja. Ja, vi har ett gärning här kan man säga. Mm. Det är ju alltid fint folk hemma hos Isatvarn. Så jag hungrar ju med, det här är inte bra. Du är on board. Hon som kommer i blått här. Stelt. Det är junisex. Vi tackar Karo Lin. Nej, jag kan tacka Karo. Så klippa där. Någon som är sugen. Christer och Lotta, Gunnild och Per-Erik. Sen, Kurt-Erik heter han till och med. Och julafton. Jag tycker ju att det är lite halv... Jag dör för tom. Gå in på... Billångstrump på... På... Tips nummer två. Kan du stänga av? Alltså, det här blev ju skit. Hur känns det då? Du är ju folk glada i alla fall. Ja, det är skönt. Hejdå!